Låt mig bara börja med att säga det här. Jag är inte riktigt en introvert. Dock så skulle jag inte säga att jag är någon superextrovert heller, men jag är inte så antisocial av mig. Såklart är det ju mysigt att bara sitta i sin mancave och gamea då och då, men inte hela tiden. I alla fall. Eftersom att jag är, ja, lite stel i vissa situationer, så dags att dela med sig av det, eller hur? Det första jag tänkt upp i den här videon är kortmaskiner, som jag brukar kalla dem. Det är sådana där maskiner man använder istället för att betala i kassan. Man betalar själv, med andra ord. Det har hänt massa gånger när affärer inte har sådana där kasser, och då får man gå dit ändå. Så då går man till kassan och betalar. Jag har haft några awkward moments där. Det var en gång där jag hade skrivit in fel kod på kortet, och jag glömde bort vad min kortkod var. Det blev pinsamt. Jag skrev in koden en gång, det var fel. Då sa de, ja, medges ej, du får skriva igen. Sen skrev jag en gång till, medges ej, testa en gång till. Och sen så skrev jag en sista gång. Och sen sa han i kassan, du grabben, jag skulle inte göra sådär om jag var du. Då tittade jag på honom tyst och viskade lite för mig själv. Varför då? Ja, om du har fel tre gånger så kommer ditt kort att spärras. Du vet för det, va? Så jag fick hämta ett nytt kort från banken som kom på posten efter jättelång tid. Jag lärde mig läxa och nu har jag mina kortkoder bevarade i min hjärna. Stora affärer som har jävligt mycket att välja på. Det finns massa sådana affärer i min närhet och det jobbigaste scenariot i en affär där jag handlar är om man inte hittar sakerna. Jag brukar som många förstå, i alla fall i mataffären, vart allting är. Jag vet att det är egentligen deras jobb att svara på de här frågorna. Om jag går till en anställd på ICA och frågar, ja, tjena, vart finns bakpulvret någonstans? Så kommer ju de såklart säga, ja just det, bakpulver, det är där borta i hylla 5 vid den där ingången. Det är väl en normal, human situation. Men jag kan inte göra det, jag kan inte baka upp till någon och fråga sånt. Om de liksom sitter och gör någonting annat, de kanske är på lunchrast eller sitter och paketerar en massa nya varor. Så här tror jag att det kommer att vara om jag går upp till dem. Ursäkta, vart har ni bakpulvret? Vart är ni bakpulvret någonstans? Bakpulvret? Har du någon aning om hur dumt det låter just nu? Ja, ni förstår ju hur dumt det där låter. Det är deras jobb. Jag ska sluta med det där. Nu så är ju inte såna saker så pinsamma. Det är bara vanliga livssituationer. Betala i kassan, kort som inte medges. Det är rätt normalt. Någonting som inte är normalt, som jag tror de flesta här skulle tycka är pinsamt, som är det jag kommer berätta nu. Jag gillar inte riktigt offentliga toaletter. Visst, jag kan använda dem, men de är lite äckliga. Så jag brukar undvika dem, brukar hålla mig ute. En gång när vi skulle hem från skolan, då jag kunde inte hålla mig. Jag vet inte vad jag hade druckit och jag var väldigt, väldigt nödig. Så jag frågade mina kompisar om de kunde vänta på mig vid busstationen och om bussen kom så skulle de ändå vänta. De gick med på det. De går ut till busstationen och väntar på att bussen ska komma. Jag går ner bakom busstationen vid ett träd. Gör the business. Jag trodde det var rätt chill. Så jag fortsatte att göra klart min business. Jag står och ska just bli klar. Och sen kommer det en jäkligt snabb cyklist. Jag hör inte eller ser inte cyklisten först, så jag bara fortsätter. Sen hör jag, jag kollar snabbt dit och jag ser att en cyklist är rakt på väg mot mig. Jag har gylfen neddragen hela vägen. Jag försöker så snabbt som möjligt få upp min gylfen och springa upp till busstationen där mina kompisar är. Det är för sent. Han åker förbi och han kollar på mig i äckelhet. Jag kan förstå honom. Och jag har fortfarande gylfen nere. Jag missar nästan bussen. På tal om bussar, jag har blivit skärrad av busstationer. Och det är för en sak som hände. Jag ska ner till skolan som vanligt och ta min vanliga buss vid en vanlig tid. Det som händer då är att när jag kollar lite närmare på busstationen, ser det ut som, vänta, inte det där ospecificerad kompis, för jag ska inte nämna hans namn. Det var det jag trodde att det var i alla fall. Så jag gick dit lite raskt och försökte få hans kontakt, men han verkade inte kolla mot mitt håll. Så jag tänkte, han kanske har hörlurar eller någonting. Jag får väl göra någon liten rolig entré så att han hör mig. Busstationen hade glas runt sig. Det jag gjorde då för att få hans uppmärksamhet var att jag knackade på glaset från andra sidan. Och snabbt som blixten kollar en kille som inte är ospecifierad kompis på mig. Och han är inte så glad att se mig. Jag kan förstå hur det såg ut från hans håll. En random 14-åring står och knackar på ett fönster på andra sidan. Jag försökte desperat rädda situationen så fort jag såg att det inte var ospecifierad kompis. Jag fick nästan panik. Det jag gjorde var att jag försökte på något sätt göra den här situationen normal genom att gå till den här killen och fråga, vet du när den här bussen går? Han har inget att säga. Han står helt tyst och gör en liten jag vet inte gest. Och sen springer jag därifrån så fort jag kan. Oroa dig inte, jag missar inte bussen. Jag sa ju i början av den videon att jag är typ 50-50. Jag är rätt extrovert, men jag har lite introverta drag. Till exempel, en av de introverta dragen är att försöka bonda med nya personer. Jag kan prata med nya personer och lära känna nya personer, men det beror ju verkligen på vem personen är. Så ibland kan det vara svårt. När man ska prata med en person som man inte vet någonting om, då kanske man frågar så här, vad har du för hobbies? Vad heter du? Vart bor du någonstans? Jag tycker de frågorna är hemska.
standardfraser kallas det. När man säger till exempel... Vilket fint väder vi har, eller hur mår du, eller hur mår ni, beroende på hur många det är i samtalet. Jag försöker undvika dem, och det är därför det alltid blir så jäkla pinsamt. Kanske jag säger, så, hur mår du? Nej, fuck, jag skulle inte säga det. Så, jag mår bra. Ni fattar grejen. Jag har lärt mig min läxa nu, okej? Okay? Jag ska inte knacka på bussfönstret längre. Jag ska inte kissa på offentliga platser. Och jag ska fråga personal efter produkter. Jag kommer fortfarande inte använda standardfraser. Vad ska du göra i helgen, Edvard? Jag heter Edvin. Ja, Edvin, just. Jag skämtar bara, såklart jag vet att det heter Edvin.